Den mag nu blomma den lysene, bære din seng når du sover. Gyen kukker i skovkrat, æsterhæve og kattekat, synger imens det dukker, sagde som sang ved vugger. Danmark, du vågner med søer blå, mætte som moder øjne. Alt hvad i dine arme lå, lader du solen skinne på. Ser hvor det hyppigt glider, frem af forgangne tider. Lærker som hoppet af æg i vår, svinder i himlens stråler. Tonerne ned med lyset går, samme sang som i tusind år. Lykken fra glemte grupper, klinger af unge struber. Hyldende dufter i stuen ind, gule fra Danmarks haver. Kornet modnes i sommervind, hænge gæl over lyset sind. Stiger bag gavl og ringe, læsset som kniv mod sine. Køer og heste og får på græs, hænger og brede ræver. Åbne lader fra fulde læs, sejl som stryger og klinter næs. Byer som går og kommer, det er den danske sommer. Pigerne slatter og lyse hår, leg som får aldrig i ende. Øjnene blå som vand i vår, mildt og med liv i Danmarks spår. Sol over grønne sletter, lykke og lyse nætter. Ja, jeg skal lige finde ud af, om I skal... er det bedre, at jeg taler den her til? Ja. Er det bedre, at jeg taler denne her? Ja. Okay, godt. Ja, men så endnu en gang, velkommen til Trykkefrihedsselskabets andet møde her på Folkemødet 2013. Jeg hedder Aja Fogh, og jeg er medlem af Trykkefrihedsselskabets bestyrelse. I dag så skal I møde to gange Lars. I skal møde den svenske kunstner Lars Vilks og den danske historiker og forfatter Lars Hedegaard. De to mænd har på et helt afgørende punkt et skæbnefællesskab. De er nemlig kommet til at tilhøre den stadig voksende kategori af intellektuelle, som har været udsat for mord og mordforsøg eller trusler på grund af noget, de har sagt eller gjort. Til denne her særlige kategori hører også Salman Rushdie, Pia Kjærsgaard, Ayaan Hirsi Ali, Theo van Gogh, Geert Wilders og Kurt Westergaard. Men i dag så handler det ikke om kunst, og det handler ikke om holdninger. Det handler om ytringsfriheden og den pris, man må betale for ytringsfriheden. Det handler om, hvordan livet har ændret sig for Lars Vilks og Lars Hedegaard efter attentaterne på dem. Hvad har prisen været for dem for at ytre sig i kunst eller tale, og har det været prisen værd? Inden vi sådan lige går i gang, så skal I lige se, at det kommer til at foregå sådan, at jeg laver en introduktion nu her, og så vil Lars Vilks og Lars Hedegaard få sådan cirka 10, max 15 minutter til at fortælle om deres liv før attentaterne og efter attentaterne. Jeg sætter dem i gang med et spørgsmål. Og når de så har talt, så vil jeg stille dem nogle spørgsmål igen. Og derefter så bliver der lejlighed til, håber jeg, at vi kan holde tiden, sådan så der også, at I også kan stille nogle spørgsmål eller komme med jeres kommentarer. Lars Vilks har siden han i 2007 tegnede profeten Muhammed som en rundkørselshund, ikke kunne leve et normalt liv. Han har været nærmest bombarderet med trusler på liv og lemmer. Han er blevet overfaldet i forbindelse med en forelæsning på universitetet i Uppsala.
Hans hjem er blevet stukket i brand, og der har været brandattentat på hans kunst. Selvom Lars Vilks jo aldrig selv har udvist noget, der kunne nærme sig voldelig adfærd, så har det været ham, og ikke dem, der har overfaldt ham, som er blevet en paria i det svenske kulturliv. Lars Vilks er blevet udelukket fra en svensk kunstfestival, og den svenske krimiforfatter Jan Guillou har blandt andet sagt, at Lars Vilks projekt bare er at ophisse og forulempe så mange muslimer som muligt, og at det i virkeligheden er Lars Vilks, der giver sig til at slå på mennesker, der ikke kan forsvare sig med ord. Lars Hedegaard, han har ikke levet med dødstrusler lige så længe som Lars Vilks. Faktisk levede Lars Hedegaard indtil februar i år et relativt normalt liv, i hvert fald så normalt et liv, som man kan, når man er en offentlig kendt islamkritiker, der siger, ytrer sig frit. Men han har jo været udsat for en del mediebevågenhed, ikke mindst i forbindelse med den retssag, han var igennem i tre instanser her sidste år, på baggrund af nogle uformelle udtalelser, han havde sagt i forbindelse med en julefrokost i 2009. De udtalelser blev lagt på nettet, og det afstedkom, som mange af jer vil vide, en retssag. Men den 5. februar i år, der åbner Lars Hedegaard døren for, hvad han tror var et postbud med en pakke til ham. Men postbud viser så at have en pistol, som han affyrede mod Lars Hedegaards hoved. Og lykkeligvis, så skete der ikke noget med Lars. Han blev ikke ramt. I stedet gik Lars Hedegaard til angreb på sin attentatmand, og efter noget tumult og lidt slåskamp og endnu et forsøg på at skyde Lars Hedegaard, så forsvandt attentatmanden, og politiet leder stadig efter ham. I dag er Lars Vilks under konstant overvågning, og det kan I jo også se, hvis I bare kigger lidt omkring. Og Lars Hedegaard bor på en hemmelig adresse. Ingen af de to mænd kunne forudse, hvad deres kunst eller deres holdninger ville afstedkomme. Og spørgsmålet er, om det ville have ændret noget for dem, hvis de havde vidst, hvad en rundkørselshund og en frimodig islamkritik kunne have konsekvenser for deres liv fremover. Det er det, vi skal snakke om. Jeg vil godt tænke mig at spørge dig, Lars Vilks, jeg synes, du skal tage dit headset på og lige trykke på ånden. Om du ville ændre noget, hvis du kunne gå tilbage i tiden til før du tegnede din rundkørselshund. Er der så noget, du kunne ændre? Så må du meget gerne komme herop, Lars. Ja, du prøver lige. Ja. Funkar det, funkar ikke, funkar ikke, som jeg skal sige. Ja. Men altså, jeg er ikke den person som angrer på någonting, utan jeg har jo forstået altså at den her rundkörselhunden kom i gang av en tilfældighed. For det er jo så, når islamister väljer sina mål, alltså så sker det alltså på en ganska irrationell basis. Att det är någonting som dyker upp och sen kan det liksom växa, det beror på vad som sker. Många har ju anklagat mig för liksom att det vet du ju om, att gör du sådan så blir det sådan, men så är det inte. Alltså. Om man följer, vi har inte tid till det nu, alltså, men om man skulle beskriva den här vägen för rundkörselhunden och den, liksom den så småningom hamnade i Al-Qaidas intressesfär, så de sände ut en fatwa och sådär. Alltså det är en väldigt lång och krangelt väg. Samtidigt också fascinerande. Och sen följs den då liksom upp av alla debattörer. Och man skulle säga att de som är mest kränket, alltså det vill jag mena, alltså det verkar nästan vara liksom de svenska publicisterna som tar det allra hårdast. För de är liksom kränket, för det är liksom deras hållningar som har blivit utfordrat, i praktiken blir det så. Nu gör jag allt det här, det här är ju en del av mitt konstprojekt, och jag har ju då sagt att jag skulle önska att kunna göra en utställning där man fick följa hela rundkörselhunden med reaktioner och händelser och allt detta och vilka konsekvenser det fick, alltså för att ge en berättning om hur saker kan utveckla sig i vår tid. Det är bara det att det är ju ingen som kan tillåta mig att göra en sån utställning för närvarande. Det är politiskt inkorrekt, och det är också naturligtvis då farligt. Så att jag får nöja mig med att göra en utställning den 6 juli, ni är alla välkomna till att se en visuell uppföljning på. Då blir det alltså cirka 25 rundkörselhundar som kommer att visas i Malmö. Och förmodligen så kommer hela armén stå runt omkring och bevaka det här.
Jag kommer väl i min pansarbil. Det var ju sagt så liksom att vi skulle snacka lite grann om vad det är. Alltså den pris man då får betala i vardagslivet. Jag fick ju bevakning i 2010. Det skedde ju efter det att den här Stockholmsbombaren, självmordsbombaren i Stockholm, som ni säkert hört om, att han hade ju då mig som ett av sina mål som han skrev och sände ut till medierna, att jag var en sån mål. Alltså. Och efter det så fick jag då en bevakning som är dygnet runt. Va? Och det betyder ju då att man lever ett lite annorlunda liv. Det har alltså många komplikationer. Alltså dels måste man ju då bestämma liksom allting om man ska göra. Vad ska du göra imorgon? Alltså, vad ska du inte göra imorgon? Och spontana små utflykter, alltså det privata livet påverkas ju på många sätt. Alltså man gör ju inte, alltså man kallar ju inte in liksom folk för att komma och hämta en för man ska åka ut och, i 5-10 minuter. Det gör, man gör inte det, utan man avstår en del sådana saker. Men alltså det kan jag liksom gott leva med, att kunna organisera min tillvaro. Men det finns ju andra saker som då är värre. Alltså en sak är ju att varje gång jag ska någonstans, alltså jag är ju kunstkritiker också och går gärna på öppningar och på pressmöten. Men varje gång jag går alltså så kommer jag liksom hela gängen alltså. Det blir som en hovfölje som kommer. Jag kommer liksom inte in diskret, va? Utan det är liksom, ja. Jag menar, de är ju så diskreta de kan vara, alltså det finns ju gränser. Det märks ju liksom ändå att jag kommer ju inte ensam, utan där kommer han med sitt följe. Och när jag går i dagligbutiken för att köpa lite varor, så är det samma sak där, alltså jag kommer ju, och alla vet liksom om att de där, de försöker ju slinka in i öronen och se ut som vanliga inköpare, alltså, men alla vet ju om det. Och det är inte bara det liksom att man ser det och att det hela tiden väcker en uppmärksamhet. Man kommer larmande in i någonting, utan det är också det att det är många som är misslyckade alltså. Som menar, varför ska han ha det, va? Alltså det finns en sån växande historia. Även från i den svenska offentligheten finns det då personer som till exempel Leif G.W. Persson, som är en sån krimo-expert, och han är också krimförfattare och kriminolog. Han skriver för svenska aviser och Bohus väldigt mycket. Han menar ju på något sätt att han är trött liksom på att jag ska betalas, att man ska betala för att jag ska ha detta skydd. Alltså att jag på något måte får skylla mig själv. Alltså det är en sån återkommande historia. Alltså det var ju inte nödvändigt. Va? Det var ju onödigt, och då får man liksom stå sitt kast. Va? Och det finns ju de som behöver denna stötta mer än vad jag har. Alltså du har denna liksom opinion som finns hela tiden mot dig också. Va? Och sen kommer det också en egen moralsk historia, alltså när man då åker runt och lever detta liv, alltså så tänker man alltså, ja, är det verkligen nödvändigt? Behöver man ha liksom tre man här? Alltså det hade säkert inte skett någonting. Man känner liksom att jag tar resurser. Och ja, alltså vad är det för risiko man är inne på egentligen? Är det nödvändigt? Är det rätt att saker och ting är på den här måten ur det perspektivet? Alltså det är ju den egna moraliska förhållningssätt också, att man får en viss form av dålig samvittighet. Alltså bryr man liksom ett system som man egentligen inte skulle göra. Och sen samtidigt så är det ju också så liksom att, och det är ju det jag säger till folk som kommer med anklagelser då till mig, som att det här är onödvändigt, att det är ju en trusselbedömelse som görs ovanpå mitt. Jag får ju inte veta liksom vad som gäller då. Utan det görs bara en bedömning, och jag kan få veta liksom att man har en höjd risiko, man har en risiko som är lite mindre, eller den ligger jämnt och stilla. Det är ungefär vad jag får veta. Jag får aldrig veta något konkret. Då. Men alltså man har ju gjort den bedömelsen att jag ska ha det här, och den är ju professionell. Sen uppstår liksom alla möjliga situationer, och det är att när jag dyker upp någonstans, och det är ju gott att det är inte så här.
Men jag blev alltså en dålig gäst. Jag skulle ju besöka en stor mässa som man har i Sverige, bok- och biblioteksmässan. Och ja, så blev det, för jag gav då ut en bok, alltså ett helt annat ämne som handlar om konstteori. Men jag gav ut en bok på ett förlag och då skulle jag komma dit upp och, ja, som en författare gör va. Ja, det var ju inte så lyckat, alltså det som chefen sa där, så han är ju inte precis någon önskegäst. Och det skulle ju kunna vara bra om man kanske inte kom. Alltså därför att scenariet är då liksom att om det kommer liksom fram någon trussel där då, så att man måste utrymma bok- och biblioteksmässan och söka igenom. Och ni kan själv tänka sig om man ska söka igenom en bokmässa med alla böcker och boxar och lådor som finns liksom i tusenvis och tusenvis, det tar en hel dag. Och det skulle ju vara en katastrof om sån mässa. Så att gå av vilks är alltså ett problem. Alltså. Och dessutom alltså så skrämmer det väck folk. Så att, men den gången löste vi problemet så jag sa att jag kommer och kommer inte. Jag kommer nog inte. Om jag kommer så kommer jag då. Men kanske inte då. Och så dök jag upp maskerad. Ja, det var ju ganska lätt att se liksom en som dök upp maskerad. Alltså, jag kom liksom med hela entouraget in. Ju. Fast jag hade då stora solbrillor och en mysse som jag dratt med. Så. Men ellers är det ju detta att jag... Och det har, jag har ju fått ett förhåll till Danmark. Va? För ni vet ju kanske det alltså att i Sverige så advaras ju då för att om vi inte sköter oss så blir det som i Danmark. Danmark är ju ett land som är förlorat. Eftersom fascism och främlingsfientlighet har slagit igenom och blivit allmänlighet. Och det är liksom den jargongen som finns mellan samtliga politiker. Så Danmark är det vanliga exempel. Vi måste liksom hålla fast i våra principer, för annars går det lika galt som i Danmark. Och nu är också norrmännen på väg i samma rättning. Va? Så att, men Sverige är liksom fästet som finns kvar. Va? Det betyder liksom också att jag har ju varit föreläsare, jag är på något sätt sakkunnig i samtidskunst. Jag har följt upp det ämnet i väldigt många år. Och jag har haft väldigt, väldigt många föreläsningar om den saken, men nu får jag inte föreläsningar längre. Därför att jag blir betraktad som rasist. Och dessutom alltså så späs det på genom att de som kanske ändå kan tycka att det är okej med mig, alltså, så har man då risikon. Då. På lärarstället säger man så att ja, vi kan inte ta in det här för att här har vi studenter, alltså vi kan inte garantera en säkerhet här. Alltså, det går liksom emot den principen vi har, att vi kan inte ta den risken att utsätta våra studenter för möjligt attentat. Då. Så därför går det liksom inte. Och det har ju medfört att man här i Danmark har bildat Lars Vilks-kommittén och anordnat flera föreläsningar och debatter. Så jag har fått liksom lite kompensation här på den här sidan. En annan sak är också den kritik som dyker upp. Jag skulle hålla en föreläsning på ett universitet i Jönköping, en svensk by. Och det skulle då vara om yttrandefriheten. Ja, allting var klart. Men så kom det då kritik från muslimska studenter som menar att det var fel att bjuda in mig till ett sånt föredrag. För det var eftersom jag då var främlingsfientlig. Så att den blev då inställd. Den historia om yttrandefriheten. Jag var också i Karlstad och där skulle jag också, där var jag inviterad till universitetet för att snacka om yttrandefriheten. Och där blev då angreppet av folk som kastade ägg, alltså de hade tagit sig in och kastade ägg och avbröt historien där. Då hade jag livvakter som grejade där, så småningom tog man ut de här folken. Alltså. De behandlades väldigt försiktig med dem, alltså. De stod liksom och skrek alla akbar, alltså. Men man lät dem hålla på tills de tröttnade och själv gick iväg. Så behandlar man dem. Samtidigt så kan man säga det alltså att på sådana föreläsningar så har man ingen visitation, alltså därför att det inte tillåt i Sverige att ha visitation, så de hade ju bara ägg med sig, va? Men de kunde också ha skjutvapen, alltså därför att du får inte lov att liksom stoppa någon och visitera dem. Samtidigt så är det effektivt nog, alltså för att man förstår ju då att
eftersom de gör det här, vem vill bjuda in mig på något annat ställe där det slutar? Alltså det räcker liksom med den här äggkalabaliken. Det blir ju nog. Alltså vi tar hellre någon annan föreläsare när vi liksom lockar in folk på den maten. Och ja, dagliglivet fungerar så. Alltså bara nu jämmervid, alltså helt oskyldig, så har man då jämmervid om man en dag på den plats där jag bor. Där man har lite sån allmän hygge, man har en loppmarket, man har lite spising, man har lite musik och annat. Och det brukar jag playa och gå på det där. Och nu fick jag då veta att det var ett önskemål att jag inte skulle gå. Därför att folk kände sig rädda. Och att man liksom utsatte det här för en belastning då. Men jag kommer dit alltså så träcker sig folk tillbaks. Alltså, så att om jag skulle kanske kunna tänka mig att avstå från det. Va? Alltså det är den sortens saker som du hela tiden drabbas av och som lätt accelererar. Alltså man ser det att man blir inte önskvärd någonstans för att man är bara ett problem. Och det är ju kanske den krangeln som är mest svår att leva med. Ja, det kan väl räcka med det så långt mina erfarenheter. Lars Hedegaard, så er det dig. Jeg vil også stille dig det samme spørgsmål. Vil du ændre noget, du har sagt og skrevet, hvis det havde betydet, at du så ikke var blevet udsat for det attentat, du blev udsat for? Du må gerne tage den der på. Jeg tror, det hjælper noget. Ja, det tror jeg. Det skal være meget kompliceret. Man skal have hjælp. Sidder den ovenpå? Vi skal ovenpå. Og skal den on. Ja, hjælper det noget? Nej. Har du sat på den? Du er på så. Ja. On. On. Ja. Det er på, ja. Kan I høre noget? Ja. Okay. Nej, jeg må sige, at svaret på spørgsmålet om, at vi har gjort noget anderledes i store træk, må blive nej. Der har været visse fodfejl i min karriere indtil nu, en enkelt måske. Men i det store hele ville jeg ikke have gjort noget andet, uanset om jeg havde kendt konsekvenserne. For jeg mener ikke, man kan gøre noget andet, hvis man skal være et anstændigt menneske, hvilket jeg forsøger at være. Ellers er jeg bange for, at jeg ikke har noget sindsoprivende at berette om mit liv efter attentatet. Det har stort set formet sig som livet før. Jeg kan dog fortælle, at det er meget dyrt at blive skudt. Der er meget gammel ravelse, som skal skiftes ud, og nyt skal købes ind. Man skal indrette en ny bolig. I mange måneder kan man ikke tjene penge, fordi man ikke har tid til at påtage sig lønnet beskæftigelse, som i tilfælde altså er at skrive. Jeg skriver hele tiden, men det er desværre gratis, fordi jeg skriver og redigerer denne udmærkede avis, Dispatch International, sammen med Ingrid Karlqvist, som sidder dernede. Desværre er lønnen uhyrelig ringe, så jeg kan ikke påtage mig noget som helst andet. Jeg kan heller ikke bruge offentlig transport, fordi der sidder altid nogen og lurer på mig og siger, er det ikke dig der, eller nogen der, som jeg kunne forestille mig udmærket, kunne tænke sig at gå videre med projektet med at få mig aflivet. Og jeg er helt taget bange for, at min bankrådgiver er stærkt bekymret. Jeg ved, at der et eller andet sted derude går en eller flere personer rundt, som synes, det er deres særlige opgave og mission at slå mig ihjel. Og jeg ved, at de ved, at deres job er ufuldendt. Man kan sige, at den kugle, som bærer mit navn, den er allerede støbt. Og sådan er tilstanden i det vidunderlige nye Danmark, som vores politikere har skaffet os på halsen. Det er den nye virkelighed, som folk i årtier er blevet gjort til umennesker for at stå op imod. Jeg lever ikke længere i det land, som jeg voksede op i, og jeg føler mig snarere som en fredløs. Sociologer ville sige, at jeg har mistet min tiltro til det, som hedder samfundets sociale kapital. Det definerer man som tillid til andre mennesker. For mit vedkommende er det især galt med postbudet.
Jeg kigger altid, når jeg ser et postbud, så går jeg altid og ryster i bukserne, for jeg tænker på, hvad er han nu ude på, ikke? I kender salmen, som bliver sunget ved forskellige begravelser, i hvert fald tidligere. Der går på denne her, godmorgen, godmorgen, sang fuglen på kvist, og den slutter med, og ingen kender dagen, før solen går ned. Og i dag kan man sige, at ingen kender dagen, før postbudet har været der. I gamle dage kunne man blive slået ihjel for noget, man havde gjort. Man kunne blive slået ihjel, hvis man havde lagt an på en rivals kone, eller taget hans penge, eller ødelagt noget andet for ham. I dag kan man blive slået ihjel for sine meninger. Og det er unægteligt en nyskabelse, som vi kan takke politikerne for. Disse politikere, som har skaffet os denne situation på halsen, de påstod at tro, at man kunne importere en fremmed voldskultur, som gennem 1400 år er blevet udbredt med bål og brand, men som de sagde på mirakuløs vis ville ændre karakter, så snart den overskred grænsen ved Gruså. Det har vist sig ikke at være tilfældet, og mange har i årenes løb påpeget, at det var naivt at tro det. Men uden undtagelse er enhver, der har tilladt sig at betvivle, at dette samfundseksperiment ville lykkes, enhver er blevet hængt ud som folkefjende, som et umenneske, der havde bragt ulykken over sit eget hoved. Hvis nogen skulle tro, at morforsøgene er forbeholdt enkelte usagelige eksistenser, Lars Vilks, Pia Vestergaard, Kurt Vestergaard, Nasser Carter, mig og adskillige andre rundt omkring i Vesten, så tager de fejl. Klokkerne ringer for os alle sammen, blot er der nogen, der har valgt at proppe vat i ørerne. Jort har det været lærerigt at følge pressens behandling af mig efter attentatet. I nogle aviser er det blevet antydet, at det var mig selv, der havde fundet på attentatet for at opnå status som martyr. Og andre har mere eller mindre direkte antydet, at jeg selv bærer ansvaret. Jeg skulle dø, fordi jeg var ond. Jeg kunne bare have holdt min kæft, så var der aldrig tilstødt mig noget, hvilket er fuldstændig rigtigt. Nu hører jeg også, at jeg indgår i den danske sangskat. I det et meget ubekendt band har benyttet attentatet mod mig den 5. februar til at omskrive et af deres hits. Før hed det, at Pia Kjærsgaard var krig. Nu er det blevet til, at Lars Hedegaard er syg. Deres logik er åbenbart, at eftersom islam er fredens religion, så må enhver, der mener noget andet, være syg i hovedet. Det er, hvad børnene lærer i skolen, og det er, hvad de noget større børn lærer på universitetet. Det er, hvad man kan læse i Politikken og høre i Danmarks Radio. Det har man kunnet i mange år, og det kan man stadig. Min erfaring efter episoden den 5. februar i år, det er, at alt er blevet ved det gamle. Mine tidligere venner er forblevet mine venner. Mine fjender ærger sig over, at jeg ikke er død, og de bange ryster endnu mere i bukserne. Denne kulturberigelse fortsætter nu på fuld skrue, og vil nødvendiggøre stadig mere indgribende, drakoniske indgreb i ytringsfriheden, efterhånden som folk begynder at indse, hvad der er gået galt. Vi kommer til at se nye strafferetsprocesser mod danskere, der har sagt bøh til profeten. Vi vil se flere mord og mordforsøg. Statens magtmidler vil ikke være tilstrækkelige til at dæmme op for voldsbølgen. Der vil blive stillet store krav til den enkelte, der nægter at bøje sig for tidens dårlige ånde eller tidsånd. Men det behøver jo ikke at indebære store personlige ofre at gøre noget. Man kan lade være med at stemme på de politikere, som fortsætter denne politik og denne undergravelse af Danmark og den frihed, vi har nydt i landet. Vi har hemmelig afstemning i Danmark. Man behøver jo ikke at genvælge de politikere, som fortsætter den politik, der har været ført de sidste 30-40 år. Lad også være med at tro på konventionerne. De er ikke dalet ned fra himlen. Konventionerne, som vi hele tiden får reddet næsen, det er noget, som nogen har siddet og brygget sammen på et kontor, og som er indført og presset ned over os uden offentlig diskussion. Hvis konventionerne indebærer, at vi skal give opholdstilladelse til folk, der ikke vil have noget med os at gøre, ikke nære kærlighed til dansk historie og kultur, så stem på politikere, der vil af med konventionerne. Og specielt når konventionerne viser sig at være selvmordspakter, der direkte fører til vores egen undergang. Og når EU kommer med nye krav, og det gør det hele tiden, om nye indtrækninger i ytringsfriheden for visse befolkningsgrupper,
ja, så må man lade være med at stemme på politikere, som vil have os med i EU. Man kan stemme på nogen, som er kritisk over for EU, som enten vil have os ud, eller vil have ændret EU's hele indretning. Og først og fremmest, så må jeg bede jer om at insistere på jeres ret til ytringsfrihed. Uden ytringsfriheden er alt tabt. Når politikere, presse og kulturelite og bureaukrater kræver indskrænkning i ytringsfriheden, som vi nu ser hver dag, så er det fordi, de ønsker at gennemføre noget, som ikke tåler dagens lys, og som derfor ikke tåler at blive diskuteret og endevendt i offentligheden. De vil have noget presset ned over os, som vi ikke må kende til, ikke kritisere og ikke imødegå. Jeg ved ikke, om det lykkes at bevare ytringsfriheden lige så lidt som frihedskæmperne under besættelsen kunne vide, om det vil lykkes dem at gøre Danmark frit. Men jeg ved for mit vedkommende, at jeg bliver ved med at kæmpe for retten til det frie ord, og jeg er glad for at have været med til at starte Trykkefrihedsselskabet, som har organiseret dette her i dag. En strålende organisation, der vokser hele tiden og får øget indflydelse. Og Trykkefrihedsselskabet er vores væsentligste værn for ytringsfriheden. Jeg er også glad for, at jeg sammen med min svenske kammerat, Henrik Karlqvist, har startet Nordens frieste avis, Dispatch International, som man kan samle op her og tage en abonnement på. Man kan melde sig ind i Trykkefrihedsselskabet, og man kan abonnere på Dispatch International. Det kan man gøre uden risiko, men i bevidstheden om, at man det eneste gjorde noget, da friheden for os og vores børn stod på spil. Man gør noget nu, om få år er det for sent. Ja, så vil jeg lige spørge dig, Lars Vilks. Du er jo også blevet truet på livet af flere kvinder. Herunder en amerikansk kvinde, som kalder sig Jihad Jane, og en svensk konvertit, der går under navnet Amatulla. Og det har du kommenteret til Trykkefrihedsselskabets tidsskrift Sappho, hvor du har sagt, det er glædeligt, at kvinder nu melder sig på banen, så det ikke længere er så mandsdomineret. Men den dårlige nyhed er, at det er samme rutine. Terroren er ikke blevet venligere, selvom det er kvinder, der står bag truslerne. Og det synes jeg er ret sjovt, at du sådan, inddrager sådan et ligestillingsaspekt i attentatmændene, hos attentatmændene. Og det er jo meget overskudsagtigt af dig, Lars, og vidner om et stort overblik og overskud, og sådan en laid-back-agtig holdning. Men er den, altså, men har du virkelig den lidt tilbagelænede holdning til din egen situation? Du har også i medierne sagt, at du sover med en økse under hovedpuden. Ja, jag har inte öxen under huvudpullet, det är hårt, men det står bredvid ju. Och det var det också jag tyckte jag kunde rekommendera till min gode vän Lars här. Alltså att han har ju snackat om att problemet med ekonomi och annat. Man köper en öxa, alltså det är det billigaste. Det köper man på Claes Olsson för en halv 30 kronor eller annat. Och sen visar man upp den för medierna. Här är mitt försvar. Jag går hem till mitt gamla hem och var gång ett postbud kommer så hugger jag först och spör sen. Alltså. Och alltså det är ju en mediemässigt väldigt bra framställning. Alltså, att han är så desperat är han ju ändå att det är egentligen den enda rimliga lösningen om inte ska bli ruinerat. Alltså, han är liksom en organiserad man som gör det på en gamla måten. Alltså, vi måste ta itu med det här, vi måste ha en jämligare. Så alltså, då blir det mer krangligt. Alltså, som konstnär kanske kan jag gå en mer kreativ linje. Och jag bror ju liksom allt till mitt konstprojekt. Det är därför jag var glad liksom att få in lite kvinnlighet i de här historierna. Och Jihad Jane var ju liksom en överskridelse. Att vi fick den första blonda amerikanska i handskan. Och hon hade ju tagit sina grundlektioner också. För att hon har ju snackat nu. Va? Hon ska ju liksom upp i rätten och hon har redan erkänt sitt brott. Men hon har ju gett intervjuer där hon har sagt att jag var väldigt nära att lyckas alltså. Och förmodligen så har ju tanken varit då att man skulle söka upp mig. Jag jobbar ju på Kullen. Det är högsta danska berget Kullen som svenskarna har tagit. Det jobbar jag med en stor skulptur i trä. I 33 år har jag jobbat med den. Den är väldigt stor. Men där kommer jag regelmässigt, det är väldigt känt att komma dit. Så förmodligen så hade Jane tänkt att hon skulle komma dit med ett skjutvapen. Alltså.
skulle vara helt i klass med då med dig, alltså skjutvapen är det ja, det ligger på Formel 1 nivån i de här kretsarna, alltså det, så det är fint. Men och hon hade fått det liksom att hon skulle skjuta, man ska tömma hela magasinet och man ska inte sikta, utan man ska bara rätta den mot kroppen. Man ska inte försöka skjuta folk i hodet och sådär, utan man ska rätta den rätt mot kroppen och så tömma magasinet. Och det är den sikre måten. Det hade hon lärt sig. Så hon hade varit liksom förberedd på den måten. Och ja, jag tyckte det var ett intressant inslag i den här bilden. För om ni tänker kunstnärligt, estetiskt, dramatiskt, alltså, så är ju ändå en kvinnlig mördare, ja, en blond. Det liksom ligger någon Hollywood-aspekt i det här för ett konstprojekt. Så det är ju som du säger, alltså jag har ju min distans. Alltså, vad är det som är bra för ett kunstprojekt? Va? Och sen får jag hoppa att jag själv överlever. Ju. Lars Hedegaard, da den hollandske filmskaber Theo van Gogh, han blev overfaldet og sluppet ihjel på åben gade, der var hans sidste ord til sin overfaldsmand: kan vi ikke tale om det? Det var det sidste, han sagde. Du gik til angreb på din attentatmand. Hvorfor gjorde du det? Der var ikke noget at tale om. Eftersom han havde affyret et skud mod mit hoved, altså. Heldigvis var manden jo en klummerrøv, som det hedder på jysk. I det han ikke rigtig formåede at ramme. Det hører jeg så senere, at det skyldes, at han ikke har fået fornyet en træning hos Al-Qaida, eller hvor de nu får træning, altså. Jeg vil ikke fortælle, hvordan man skal skyde, men jeg har hørt fra kyndige folk, at han skulle have gjort det på en anden måde. Men du reagerer jo instinktivt. Altså, jeg kan jo ikke stå og planlægge, at når postbudet kommer med brevet eller pakken, så står jeg klar med en knytnæve. Jeg kunne se, at der var noget galt, da der lød et skud, og han stod og fumlede med en pistol, så det, jeg gjorde instinktivt, var at ramme ud med en knytnæve efter hans ansigt. Jeg er ikke blevet retsforfulgt for dette angreb, men det kunne man jo sagtens blive om nogle år, for eksempel, ikke? Altså, du går til angreb på en person, som ikke er en morder efter, som man ikke har myrdet nogen. Men det gjorde jeg så. Om jeg ramte, ved jeg ikke, men han tabte pistolen, og så småslossede vi lidt om, hvem der nu skulle have fat på pistolen. Så prøvede han at fyre den af igen. Men altså, hvad skal man snakke med en morder om? Jeg har ikke noget at drøfte med den mand, og jeg har ikke noget at drøfte med de mennesker, som har sendt ham ud, eller som har motiveret hans adfærd. Det bliver hårdt mod hårdt, og det hårdeste, jeg kan komme med, det er altså de ord, jeg kan sige, eller de ord, jeg kan skrive, og dem agter jeg at blive ved med. Jeg er ikke nogen streetfighter af natur, så jeg må benytte mig af ord. Jeg ved, at mine modstandere enten opfordrer til vold eller bruger vold. Det er jo meget interessant, at når vi følger den danske debat, så hører vi gang på gang, hvis fra Danmarks Radio, Politikken, Information og flere andre medier, om denne forfærdelige, frygtelige højrefløj, der består af en helvedes masse nazister, som går rundt. Skinheads, fascister, racister osv. osv. Mig bekendt er der aldrig nogen muslim her i landet, som er blevet angrebet af nogle af disse frygtelige mennesker, som jeg forstår, de vrimler med i landet her. De eneste mennesker, som bortset fra en norsk galning, som jo ikke mødte muslimer, men derimod unge socialdemokrater. De eneste i Europa, som deler skæbne med Lars Vilks og mig og forskellige andre, de er blevet angrebet af folk, som enten er muslimer, eller som er blevet opgejlet af imamer, eller af den yderste venstrefløj. Det er situationen her. Der er ikke nogen af os på den såkaldte højrefløj, og i øvrigt tilhører ikke nogen højrefløj, der er ikke nogen af os, der på noget tidspunkt har opfordret til vold eller ulovligheder i forhold til noget menneske. Vi har benyttet os af ordet, som er det, vi har lært i det gamle Danmark, som nu er gået tabt, eller er på vej til at gå tabt. Jeg vil godt spørge begge to. Har I nogensinde trukket offerkortet, og kan man overhovedet undgå at trække offerkortet, når man sådan, som jeg har været udsat for et attentat, og det er jo faktisk ærligt forfærdeligt? Nej, jeg har ikke. Jeg har forsøgt på en der måde ikke at trække noget offerkort. Altså. Det får man jo ikke noget ud af. Jeg er ikke noget offer. Jeg har været udsat for en uheldig episode, men altså, jeg betragter ikke mig selv som offer. Jeg betragter mig selv som offer, hvis jeg havde siddet
og lurpasset i årtier og ikke sagt min mening, så vil jeg have ment, at jeg var en skamplet på mig selv og landet. Nej, jeg er ikke noget offer. Jeg ynker derimod de mennesker, som kommer efter mig, hvis ikke det lykkes også at vinde den her kamp for frihed og ytringsfrihed. Det bliver meget hårdt for dem. Det værste, man kan forestille sig, det er jo at leve i et islamisk slaveri, som er den situation, som ikke muslimer lever over, i praktisk taget hver eneste land, som har muslimsk flertal. De kristne i Egypten er på vej til at blive slået ihjel eller drevet ud. Næste runde bliver i Libanon, som er på vej mod borgerkrig. De sidste kristne er drevet ud af det ene land efter det andet, samtidig med, at vi skal høre fra vores ledere og vores presse, at islam er fredens religion, som i særlig grad udmærker sig ved tolerance over for anderledes tænkende. Buddhister, hinduer osv. bliver slagtet i lange baner, og det går for os hele tiden. Jeg betragter mig ikke som et offer, fordi jeg har sagt det, som jeg ud fra mit udgangspunkt som historiker og intellektuel har kunnet se var tilfældet. Jeg ville have betragtet mig som et offer, hvis jeg ikke havde gjort det. Hvad med dig, Lars Vigs? Ja, jeg antager, at det har blivet bekant, at jeg har et kunstprojekt. Det gör ju att allt som sker blir ju intressant. Alltså det är, och förhållen är ju, kan man säga, ett inslag i den världsbild också. Att man blir utsatt för saker och ting. Man förlorar möjligheter att göra någonting. Men det är mer en konsekvens liksom av den här situationen. Och jag har ju sagt det många gånger att det som är väsentligt är att det blir en berättelse om vår tid. Så att därför, allting blir ju intressant ur min synspunkt. Då. Att det utvecklar och förbättrar mitt projekt. Och det är ju så jag också kan ha den här distansen gående konstant. Eftersom det är fördelaktigt för utvecklingen ju mer som sker. Och det gör ju också att man får, som jag menar, jag är ju ingen ideologisk person som har ett fast åsted. Och det ska jag tror också är väldigt viktigt att alla mina uttalanden i de här spörsmålen. Och det finns något väldigt intressant, det är ju okontroversiella. Men när jag säger dem så blir de förfärligt kontroversiella. Jag har ju då till exempel sagt att islam är ju en icke-moderniserad religion. Och en icke-moderniserad religion är väldigt svår och skapa ett fungerande förhåll till den moderna världen. Jag menar, det var faktiskt ett citat som jag då tog från en professor, en troende muslim som heter Mahmoud Fashashemi, starkt namn i Sverige också, som har skrivit om de problemen. Så han blev för en modernisering av islam, alltså, men han skriver liksom också att det är en svag rörelse, den ligger i underläge, det är långt kvar och så vidare. Men när jag då gör den uttalelsen så blir det en furor i hela Sverige. Alltså jag blir ju rasist och främlingsfientlig, trots att det egentligen bara rör sig med ett citat. Då. Så jag menar, det är den rollen man får liksom ta på sig då, att försöka skapa en beskrivelse och se liksom vad lille som är nödvändigt för liksom att starta liksom oerhörda konsekvenser där man egentligen inte har sagt något som helst. Ja. Jag syns vi ska gå till spörsmål eller kommentarer fra jer. Är det någon som vill spöra Lars Vigs eller Lars Hedegaard om något? Slet ingen som har noget spørgsmål, nej. Jamen, så vil jeg i hvert fald gerne spørge jer, om I har følt trang til at forklare, hvorfor I har gjort og sagt, som I har gjort. Det er jo det der med, at man kan blive føle sig presset, og derfor har en til måske en tendens, det ved jeg ikke, det er det, jeg spørger dig om. Spørger jeg om I har følt trang til at forklare, hvad I har sagt. For, jamen ikke for undskyld, som i hvert fald for at forklare i forhold til jeres omverden. Jamen det lyder jo ikke noget. Altså, jeg bliver ret så fuldt igennem tre instanser, byret, landsret og højesteret, for en enkelt bemærkning, en enkelt sætning, som jeg har sagt under et uformelt samtale i mit samtalekøkken, og som jeg forventede ville komme til min godkendelse, før det blev sendt ud. Det var den grund, som højesteret anførte for at frikende mig. Det var ikke beregnet på udbredelse i offentligheden.
Og enhver af jer kan jo prøve at tænke på, hvad siger I i jeres eget hjem til jeres venner, som, hvor meget det kan tåle at blive sendt direkte ud i offentligheden som jeres mening om verden. Jeg forsøgte at forklare, at de ord, som jeg havde sagt, ville have været anderledes, hvis det havde været beregnet på offentliggørelse. Det tog man ikke alvorligt fra anklagemyndighedens side. Men derimod, da drabschef Ole Dahl fra København var kommet for skade og sige, at rumænerne var nogle frygtelige folk, der myrdede for et godt ord, så var det, så vidt jeg husker, Zenia Stampe, da vi har ham arresteret eller anklaget, så sagde han dagen efter, at det selvfølgelig ikke var hans mening at sige alle. Og så var den på det ude. Men i mit tilfælde var den aldeles ikke ude, selvom jeg gik ud med en præcisering af, at det, jeg talte om, var et problem i islam eller i muslimsk kultur, som jeg jo ikke kunne bevise var et stort problem, og som mange har udtalt sig om, og der foreligger statistikker og udtalelser og beviser osv. osv. Men det var slet ikke nok, så hvad har man ud af at forklare mere? Det er en politisk kamp, det er et spørgsmål om at få overtaget i den offentlige debat, det er et spørgsmål om at have politisk magt, og derfor bruger man ikke fine metoder, og men der er ikke lighed for loven, når det gælder disse her ting. Så jeg synes ikke, der er mere, jeg kan forklare. Ja, altså jeg forstår jo også, at det her er et spil med at formulere sig på en rätt måte, för jag får ju ofta om och om igen på samma spörsmål där, alltså varför gör man detta? Vad har du för förklaring till detta? Och det visar sig att det bästa svaret som man kan prestera, det har visat sig vara det, alltså att man ska kunna sätta spörsmålstegn och rätta kritik mot auktoriteter. Och isär alltså är det självklart att man gör det mot religiösa auktoriteter, patriarkaliska auktoriteter. Och där finns inga undtagelser. Det är inte så att islam skulle vara en religion som skulle ha en undtagelse för att inte att man skulle sätta en auktoritet som skulle stå liksom över alla andra och icke kunna kritiseras. Alltså det visar sig att det är väldigt svårt att säga något mer där. Det är ett perfekt svar. Alltså. Fast jag förstår att man är inte nöjd med det svaret, men man kan liksom inte komma åt, ja, jag har ju ändå, alltså jag menar, jag kan ju jobba upp här, vad har konsten gjort och konstens historia arbetat med? Jo, den sätter spörsmålstegn för alla auktoriteter, alla upprättelser av konventioner, alla storstäder, alltså man ställer dessa spörsmål, man gör kritik, man gör satir, man provocerar, men det. Och då blir ju det exemplet här ett nästan övertydligt exempel, alltså, för det är ju så orimligt att tänka sig att det skulle gå fri, va? Så att man har en sån förklaring. Men, ja, men man är inte förnöjd med det, va? Jag hade ju inför den här utställningen som nu äger rum den 6 juli i Malmö. Så det blev så stor kris i Malmö att man då kallade samman deras moraliska råd, eller vad det heter. Alltså där Reepalu sitter då med några muslimska representanter också. Och det var ju en förfärlig krissituation som hade uppstått, att jag skulle ställa ut några rullkörselhund. Alltså, det finns liksom inget större problem att arbeta med. Men det var ju då chefen moskén, Besirov, alltså han ville då visa sin vänlighet och sa det att Vilks, han är välkommen till moskén. Ja, det är bra. Och då spurtade jag med pressen, tänker du komma dit? Jag sa, jag är väldigt öppen för det, va? Jag kommer gärna till moskén. Men det visade sig att det fanns ju vissa villkor som inte var uttalat. Alltså för han sa liksom tydligt, vi kan alla göra fel. Det var ju inte sant, alltså, utan det betyder att du har gjort ett fel. Men det kan vi rätta till genom att du kommer till moskén och ber om förlåtelse, så kommer vi att förlåta dig. Så han tänkte sig att jag skulle göra en kanossavhandling till moskén. Och jag sa ju det, alltså, att jag upprepar liksom aldrig Rushdies misstag där. När han föll till föga och kommer med undskyld. Vad ska jag undskylla för? Så jag har bara ifrågasatt en gammal religiös auktoritet. Ska jag be om ursäkt för det? Alltså det får ju finnas gränser. Ja. Men i alla fall så blev det ju då kompromissen att vi fick ett samtal i radion. I radion så hade vi ett samtal, Bessie och jag.
Det enda som jag fick ut av det samtalet, det var ju, alltså dels så försökte han uttrycka sitt förakt. Jag var ju en närmast några barn, alltså som lekte med träpinnar och som inte kunde måla och ta in och som jag hade liksom någonting, ingenting av någonting. Men alltså vad som slog mig var liksom att på något sätt så tog man den här mannen på allvar, alltså för att han fortsätter liksom den tanken på att det är en kränkelse, en helt onödvändig kränkelse som är gjord på den måten och så vidare. Så att summan av det här är ju alltså att även om du ger en bra förklaring så plötsligt så är man på så låg nivå i diskussionen, alltså att detta självklart inte ens förståeligt, va? Och man lyttar liksom på argument som ligger långt, långt under det. Va? Därför att på något sätt så kan då Besirov representera någon form av kränket muslim. Och han blir representant för många kränket muslimer. Och det blir liksom starkare än att man ska kunna kritisera denna religiösa auktoritet. Va? Alltså det är någonstans där man ändå får börja och föra den här diskussionen. Alltså att vi får inte bli hur dumma som helst i debatten i de här spörsmålen. Så att liksom, även om man har ett bra argument så hjälper inte det heller. Vi har faktiskt ett par spörsmål. Kit? Ja.